Anna Wilds intresse för häxprocesser har lett till ny musik, samarbete med författaren Annika Anderback och nu också temahelger där deltagare får uppleva tidsresan från 1600-talets häxprocesser till idag. Ett sätt att uppmärksamma alla dessa häxanklagade kvinnor som ännu inte fått upprättelse. Med oss i telefon nu har vi Anna Wild. Hallå Anna! Hallå! Vad är det som har fått dig att intressera dig så mycket för just häxprocesserna? Jo, men det är ju det här att det finns så många spännande och mer eller mindre roliga kopplingar till idag. Och att det också är en så stor del av vår historia som vi gemene man och kvinna vet så lite om. Vi lär oss väldigt lite om den absolut största rättsskandalen i Nordens historia i skolan. Det är väldigt lite vi lär oss om den, samtidigt som vi kan ganska mycket om hur vi ska klä ut oss i påskkärringar under påskveckan till exempel. Och när man läser Annika Anderbergs bok så förstår man att det var i Älvdalen som det började. Mm, precis, precis. Och det är jättespännande i sig. Det finns ju en tradition i Älvdalen av starka kvinnor har man kunnat se och följa. Och det menar vi är en av anledningarna till varför det också startade just där. Dalfolket överlag är ju genom historien kända för att vara ett starkt folk. Ett folk som står fast för, står i sin sanning och inte låter sig kuvas. Och det är också starten av upprinnelsen av häxprocessen i det stora oväsendet, ett eko utav helt enkelt. Och det stora oväsendet som alltså innebar att 300 personer brändes på bål anklagade för häxeri. Mm. Ser du någonting i vårt moderna samhälle idag som påminner om dåtidens häxprocesser? Ja, det är ju det jag gör och det är ju det Annika Anderbark som jag jobbar tillsammans med som är jurist och hon har jobbat som advokat också har kunnat se i sitt eget arbete. Och jag som också har jobbat en del i skolan förr ser ju tydliga kopplingar till det här med lärare som blir anklagade och hur drev snabbt drar igång och hur barn hetsas. Och kanske manipulerar varandra. Det har ju väldigt mycket med just barnaförandet och barnavittnen att göra. Det stora oväsendet. Just det är en psykologisk struktur som liksom, följer igenom hela den processen. Och det är någonting vi ser idag också. Samma sak när det kommer till vårdnadstvister till exempel. Det är mycket som läggs på barnen. Och barnen i fråga som egentligen är helt oskyldiga men som till slut blir som får bära ett ansvar som sen kan leda till mer eller mindre tråkiga situationer som kanske inte är menat från början. Anna, du har varit väldigt mycket av din tid under våren och sommaren i Älvdalen för att uppleva miljöer där det har skett mycket av de här hemskheterna. Och den senaste veckan har du och Annika varit i Dalarna väldigt mycket också. Vad har ni gjort? Ja. Nej, men vi har i princip packat ihop den research jag gjorde under våren. Som jag gjorde under 3 månader utifrån Annikas bok och på uppdrag av Annika för att dyka djupare ner i djupare och ännu längre bak i historien. Det jag var med om och det jag hittade under de här 3 månaderna har vi förpackat i en resa, en gruppresa på 3 dagar. Så 3 månader blev det 3 dagar och de dagarna var det då en grupp på 10 personer som fick uppleva för första gången. Och den resan ägde rum under Sveriges kulturarvsdagar då, 11-13 september nu förra helgen. Anna, du är ju också en av Dalabygdens återkommande krönikörer, så tidningens läsare blir allt mer bekanta med dig och vad som engagerar dig. Om 2 veckor är det dags för en ny krönika. Vad har du på gång då? Vet du det? Jag kommer ju vilja berätta lite om
den resan som jag gjorde nu med 10 personer från hela Sverige. Och hur de reagerade, vad de fick vara med om. Det kommer jag faktiskt vilja skriva om. Spännande. Men stort tack Anna Wild för att du var med i premiärprogrammet av Dalabygdens röst och lycka till framöver. Våran röst i pärl i en knuten hand väntade och mindes andra tiders land och högt där ovanför vilade byn Åsen. Älven med Anna Wild som berättar om sitt arbete för att vi ska minnas häxprocesserna som startade i Älvdalen. Anna Wild som är en av Dalabygdens 5 krönikörer.